Men det är en liten risk, va? Därför att en pensionär i Spanien betalar som regel ingen skatt. Därför att den är så pass låg, de har alltså ett sådant grundavdrag kan vi säga. Så att är du pensionär med sån här låg pension sen, så betalar du ingen skatt i Spanien. Det är faktiskt så också att om man som jag, som har varit militär hela mitt liv, det vill säga varit offentliganställd, då behöver jag inte betala någon skatt i Spanien, då behöver jag bara betala skatt i Sverige. Det är någonting sånt där som folk som regel inte känner till. Va? Så jag har inte det där problemet med omvänd skatt som de säger. Va? Och det är någonting, den där omvända skatten, va? Det var någonting som har då lite grann triggat politikerna i Sverige, och det skulle man försöka göra någonting åt. Och det lovade bland annat Reinfeldt innan valet då här att det skulle de definitivt göra och sånt där. Och då konstaterade vi att det där brydde han sig inte om sen när han väl hade blivit vald. Va? Och vi är ungefär 100 000 svenskar som har bosättning i Spanien. Inte alla har då sinkskatt, va? Men vi är ungefär 100 000 som har lägenheter och annat i Spanien. Va? Så att vi skrev till honom med andra att han borde ha någon slags hänsyn till de här också, och han lovade det. Och då bildade vi den här SIN-klubben. Det var några stycken då som bildade den, och det gjorde vi i april 2009. Det var Herta Sjö som var mest pådrivande. Hon hade jobbat i Finansdepartementet tidigare, så hon kände till hur valserna gick där bland annat. Och så var det, och hon är ju numera ordförande i AHN. Och så var det Stig Gustafsson som var med både i AHN och i Klubb Nordico. Han har varit företagsledare i Sverige. Och sen var det Montelius, den kände kyrkoheden ifrån Härnösand, som dessutom pratar flytande spanska och har goda politiska kontakter i Spanien. Med. Och sen var det jag själv då som var general, och som hade att jag inte behövde betala den skatten, så jag kunde ju liksom gå ut ordentligt utan egen vinning i det här sammanhanget. Och vi bildade en liten arbetsgrupp.